Hej, jag heter Susan och jag jobbar på dagis som dagisfröken. Och jag håller på ganska mycket med alternativa utbildningssätt för barnen. Jag tycker att det är jätteviktigt med sånt. Och ja, jag trivs jättebra med mitt jobb. Jag älskar verkligen unga. Jag tycker de är härliga. Ja, jag är här för att försöka ladda upp batterierna lite nu. Sådär, innan jag börjar jobba igen. Jag tänkte att det kanske kunde vara någonting för mig. Ja.